behöver sluta upp med det som händer i, runt om i vårat absolut land, men specifikt här i Göteborg då. Och nu är det en polis som omkommit tack vare detta. Och då vill jag vara med och visa att jag står bakom polisen i detta. Jag såg här att det var 250 hojar som skulle komma och ytterligare 400 som var intresserade. Och här vet jag inte hur många det har kommit, men det känns som att vi har överträffat summan där. Vi tycker det är viktigt att visa vårt stöd för den avlidnes anhöriga och all blåljuspersonal. För det här är fruktansvärt det som har hänt. Jag tycker de är stronga, de är grymma. Att de orkar och vågar framförallt. Ja. Nej, de är kämpa och vi står bakom dem.